Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig och prisar dig än en gång för den här stunden och för den här dagen, Herre. Tack att vi får vara här inför ditt ansikte, Herre. Och njuta av din gemenskap, Herre. Av din närvaro, Herre. Av din härlighet, Herre. Vi älskar dig, Jesus Kristus. Vi älskar dig. Vi tackar dig, Jesus, att vi får vara här den här stunden, Herre. Att du har fört oss hit, var och en av oss, Herre. Vi är inte här av en slump, någon enda av oss, Herre. Vi är här därför att du har stämt möte med oss, Herre. Du har ett ärende till oss, du har ett ord till oss, Herre. Varje gång som vi kommer inför dig, Herre, så är du mitt ibland oss, Herre. Du har lovat dig själv, Herre. När vi samlas i ditt namn, Herre, så är du mitt ibland oss, Herre. Halleluja. Tack att vi kan känna och förnimma din närvaro här inne, Herre. Och vi tackar dig för vad du vill göra den här dagen. Och vi ber att du genom din heliga ande, Herre, skulle uppenbara ordet och skriften för var och en, så att det blir levande, Herre, att det får bli kött och blod, Herre, verklighet i vardagen, Herre, det som du talar till oss om i ditt ord. Och jag ber dig, helige ande, om hjälp att förkunna det jag tror att du har lagt på mitt hjärta för den här dagen och stunden, i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Idag så utgår predikan ifrån Jesajas 52 kapitel och en profetisk uppmaning som jag tror är till flera av er som lyssnar här idag. Och vi ska läsa ifrån Jesajas 52 kapitel och den andra versen, och där står det så här. Skaka av dig stoftet, res dig och ta din plats, Jerusalem. Lös banden från din hals, du fångna dotter Sion. Det här är en profetia som Israels folk får ifrån Herren efter att ha levt i fångenskap, efter att ha levt i förtryck under fienden. Och det står i versarna innan och kapitlet innan här att Israel var som, det var som att de låg på magen och fienden kunde gå på deras ryggar. Deras ryggar var som en väg, så att säga. Och de låg nere i stoftet, besegrade. Men Gud kommer med upprättelse här. I kapitel 52 handlar om Israels återlösning, den kommande återlösningen som Israel ska få uppleva. Och i andra versen så kommer just dessa ord. Skaka av dig stoftet, res dig och ta din plats, Jerusalem. Lös banden från din hals, du fångna dotter Sion. Det här med att stå upp, ställa sig upp, det är viktigt. Det är viktigt att inte stanna kvar när man har fallit, eller hur? Om vi ramlar, om vi faller, om vi misslyckas, som Andreas var inne på här tidigare i inledningen av gudstjänsten, så är det viktigt att vi inte stannar kvar där och rullar, så att säga, bildligt talat omkring nere i stoftet i vårt misslyckande. Jag är värdelös, jag förtjänar ingenting, det här går inte, Gud vill inte ha med mig att göra. Du ska inte stanna där nere, utan Bibelns uppmaning är alltid till Guds folk: res dig upp, ställ dig upp. Skaka stoftet eller dammet ifrån dig. Och jag tror att vi kan känna igen det där ibland. Det kan kännas som att det blir dammigt ibland. Eller hur? Lite unket, instängt. Och Herren, han vill komma med sin vind. Och han vill att du och jag ska ställa oss upp och skaka av oss det gamla dammet. Och vi ska komma in på vad det här dammet är för någonting. Och vad stoftet står för. Och det tredje som handlar om är att vi ska lösa banden från vår hals. Det vill säga inte sitta fast i det som tidigare har varit. Inte sitta fast i saker som binder dig och mig. Och som hindrar dig och mig från att tjäna Gud. Och det finns mycket sådana saker som vi blir, så att säga, pådyvlade både av världen och av fienden, och som till slut kan bli som en snara om halsen som hindrar dig och mig att tjäna Gud eller komma in i den kallelse som Gud har för dig och mig. Och här är uppmaningen klar och tydlig: lös banden från din hals. Sitt inte fast i det som har varit. Det första, stå upp.
Där ska vi läsa ifrån Ordspråksboken, det 24 kapitlet och den 16 versen. För den rättfärdige kan falla 7 gånger och resa sig igen, men det gudlösa stupar när olyckan kommer. Det här är ju väldigt intressant. Att den rättfärdige kan falla 7 gånger. Och 7 gånger betyder inte bara 7 gånger siffran 7. Utan 7 är oändlighetstalet i Bibeln. Och det kommer vi in till, kommer in alldeles strax, fler sådana bibelord här. 7 gånger talar om att du kan falla oändligt många gånger och ändå resa dig upp. Rekommenderar då Bibeln att vi ska falla ständigt? Nej, absolut inte. Eller hur? Herren vill hålla oss upprätt. Men när vi faller så ska vi veta det. Jag kan resa mig upp med Herrens hjälp. Prisat vare Herrens namn. Och du ska resa dig upp. Det är det som är skillnaden med att tillhöra Herren och att inte göra det. Det står här att den ogudaktige, det gudlösa står det här, stupar när olyckan kommer. Det vill säga förblir liggande i sin synd. Medan du har möjlighet och kraft. Du som har tagit emot Jesus som din frälsare och Herre. Du har fått kraften att resa dig upp igen. Och inte stanna där nere i misär. Du kan resa dig upp i Herrens kraft. Prisat vare Jesu namn. Någon sa en gång också att när vi faller som troende så faller vi inte ut ur Guds hand utan vi faller i Guds hand. Och jag tycker det är härligt. Jag vill påminna om det. Du är i Guds hand. Och när du faller, faller du i Guds hand. Och Herren vill hjälpa dig upp igen. Även om du har fallit förut. Och du kanske själv tänker, nu har jag fallit många fler gånger än 7 gånger. Hur länge ska Herren orka med mig? Du ska läsa de här verserna och du ska lyssna på vad jag har att predika. Det här är ett glädjens budskap för dig och mig. En uppmaning ifrån himmelens Gud att inte stanna i misslyckandet. Inte fastna i synden utan res dig upp. Res dig upp i Jesu namn. Herren förlåter dig, Herren upprättar dig. I Matteus 18 kapitel så ställer Petrus en fråga. Då kom Petrus fram och frågade Jesus, vers 21-22. Herre, hur många gånger ska min broder kunna synda mot mig och få min förlåtelse? Upp till 7 gånger. Jesus sa till honom, jag säger det inte 7 gånger utan 70 gånger 7. Och jag brukar säga det och jag har tänkt det när jag har läst det här. Att det är liksom som att Petrus känner sig generös när han säger upp till 7 gånger. Jag tror det faktiskt. Jag tror han kände sig generös upp till 7 gånger. Han ville visa att här finns en broder. Herre, jag är villig att förlåta. Och så får han det här svaret av Jesus. Inte 7, utan 70 gånger 7. Och då tänker du som är snabbtänk 490 gånger. Ja, det var mycket. Men ni förstår själva att det betyder i oändlighet, eller hur? Skulle Gud begära någonting av dig och mig som han inte själv är villig att göra för dig? Eller för oss? Skulle han begära det av dig och mig? Att vi förlåter i oändlighet om han inte själv är villig att göra detsamma? Tror du det? Så är det. Om vi bekänner våra synder, är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Detta gäller, kära vän. Detta gäller. Du kan alltid komma till Herren. Och det är det vi ska göra. Vi ska inte springa bort ifrån Gud när vi har misslyckats. Vi ska springa till honom. Visst blir du som förälder glad när barnen kommer och berättar att de har gjort någonting. Och de väljer att komma till dig. Inte smussla undan eller försöka komma undan eller ljuga eller göra någonting annat. Utan jag kastade ett äpple och fönstret gick sönder, förlåt. Det uppskattar man, eller hur? Är ni här idag? Man vill ju att ens barn ska komma och säga som det är, även om när det har hänt någonting dumt. Det är ju det allra bästa. Och så är det med Gud också. Han vill att vi ska komma. Hur mycket vi än skäms.
så vill Gud att vi ska komma till honom, bekänna för honom, öppna upp oss för honom, så kommer han att förlåta oss. Då kan vi ställa oss upp igen i Jesu namn. Andreas läste, och vi ska läsa det igen, psalm 51, vers 12-14. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta och ge mig på nytt en frimodig ande. Ni ser här att David hade tappat någonting när han hade fallit. Han hade tappat sin frimodighet. Han hade tappat renheten, det rena samvetet. Han hade tappat frimodigheten. Och därför säger han, skapa i mig, Gud, ett rent hjärta. Ge mig på nytt. Igen alltså, en frimodig ande. Den bönen behöver vi be, hörni, hela livet. Förkasta mig inte från ditt ansikte och ta inte din heliga ande ifrån mig. Låt mig åter få glädjas över din frälsning och håll mig uppe med en villig ande. Ni vet, det finns ju någonting med en människa som har fått sin synd förlåten, eller hur? Det finns en glädje över en sån människa. Det finns en lätthet. Det finns någonting otyngt över en människa som har fått sin synd förlåten. Salig är den människan, säger David, som har fått sin synd förlåten och sin missgärning försonad. Salig. Det betyder lycklig på ett sätt som bara Gud kan vara egentligen. Det är liksom grundtextens ord av betydelse av salig. Du får tillbaka glädjen. Få tillbaka glädjen. Låt mig åter få glädjas över din frälsning, säger David. Det här behöver vi få återuppleva gång på gång i livet, och särskilt när det har gått snett. Särskilt under svåra, tunga perioder så vill Herren uppliva dig och mig i frälsningsglädjen. Håll mig uppe, säger David också. Han ber inte om det här så att han kan falla 100 gånger igen. Förstår ni vad jag menar? Utan bönen här, det är ju, håll mig uppe. Och det ska vara vår bön också. Den här predikan handlar inte om att Gud ser mellan fingrarna när vi felar och så vidare. På ett sådant sätt. Vår vilja ska naturligtvis vara att vi ska hållas uppe, eller hur? Med Guds hjälp. Och det är det David ber om. Han vill förbli stående. Han vill inte falla. Han vill inte falla igen. Han kanske gör det. Men han vill inte det. Och det är det som är grejen. Det är det som är bönen. Det är det som är inställningen som vi behöver ha. Stå upp var alltså den första uppmaningen. Det andra är, skaka stoftet av dig. Och då kan vi läsa andra Korinthierbrevets 5:17. Om någon är i Kristus är han alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Hur många är i Kristus här inne? Upp med en hand. Om du tror på Jesus Kristus så är du i Kristus. Upp med en hand en gång till. Hur många är i Kristus? Du tror på Jesus. Amen. Och då ska vi läsa vad det står om oss här nu då, alla vi som lyfter handen här. Om någon är i Kristus är han eller hon alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi och något nytt har kommit. Det finns ett före och ett efter. Sen du tog emot Jesus i ditt hjärta. Det här är underbart. Och det kvittar hur många gånger man predikar om detta. Det här är så viktigt och vi behöver höra det gång på gång. Vi borde läsa den här versen varenda söndag egentligen. Jag vet om en predikant som predikar över samma text en hel termin. Det har jag inte utsatt er för ännu. Och framåt jul så var det en i församlingen till slut som reagerade. Nej, det hade väl många gjort, men det var i alla fall en precis före jul då. Nästan hela höstterminen hade gått. Och sa, när ska du läsa någonting annat? Han fick panik till slut över att det var samma. Och då svarade pastorn, när ni har lärt er det här så ska jag predika nästa. Tyckte jag var bra. Om någon är i Kristus så är han en ny skapelse. Ditt liv är förvandlat. Det gamla är förgånget. Det är förbi och något nytt har kommit. Därför ska vi inte sitta fast i det gamla.
Vi ska inte vara kvar i det gamla som tidigare definierade vilka vi var. Utan det finns ett före och ett efter. När du tog emot Jesus Kristus i ditt hjärta. Och det här behöver vi påminna oss om. För vi kan komma tillbaks i gamla mönster och gamla vanor och gamla synder och gamla misstag och gamla beteendemönster. Det som hörde till det tidigare livet ska inte längre höra till det här nya. Något nytt har kommit. Något fräscht har kommit över ditt liv. Jesus har frälst dig. Du är ett Guds barn. Du är på väg till himlen. Du har fått en uppgift. Du har fått en kallelse. Du har fått ett mål med ditt liv. Wow, det är stor skillnad. Du är friköpt, säger Bibeln. Från syndens slaveri. Du är inte slav under synden längre, säger Bibeln. Så ska ni se på er själva. Ni är inte längre slavar under synden, säger Paulus. Ni är slavar under rättfärdigheten, säger han. Det vill säga nästan någon sorts slaveri att göra det som är rätt. Att du har den inställningen i ditt hjärta. En brand och en längtan och passion efter att göra det som är rätt. Att söka det som är rätt och riktigt och helt och sanning. Halleluja. Du är en ny skapelse. Efesierbrevet 2:6. Lyssna nu, det här handlar också om dig och mig. Han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen i Kristus Jesus. Jag kan knappt läsa det här utan att börja grina. Titta vad det står. Han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom, var då? I stoftet, i smutsen, på gatan. Nej, i den himmelska världen, i Kristus Jesus. Du sitter med Jesus Kristus i den himmelska världen. Det är din andliga position idag som frälst. Det är fantastiskt. I Kristus Jesus. Så du är tillsammans med Jesus. Och alldeles innan här så har Paulus sagt till församlingen i Efesus och till alla, till allt Guds folk genom alla tider sedan dess, att Jesus, han sitter högt över varje förste och väldighet i himlarymden. Allt lade hans under hans fötter. Och så kommer det här, han har satt oss med Jesus Kristus i den himmelska världen. Det här är oerhört. Helt oerhört. Vi måste förstå vilka vi är och vad vi har fått i Herren. Och jag sa tidigare här att i kapitel 51 så står det beskrivet i Jesaja 51 innan den här uppmaningen kommer till folket, så står det att deras ryggar användes som en väg. Vet du, det är inte din kallelse att fienden ska trampa på dig. Att du ska ligga i stoftet och rulla och fienden ska trampa och dansa på din rygg och festa. Utan det är du som ska trampa på fienden, säger Bibeln. Du ska vara huvud och inte svans. Du ska vara över och inte under, säger Bibeln. Och Jesus själv säger att du och jag som tror på honom ska kunna trampa på ormar och skorpioner. Och stå emot fiendens hela välde. Ingenting ska någonsin skada er. När vi trampar på någonting så betyder det att det är en position av auktoritet. Va? Och en position av att man inte låter sig stoppas av att det är ormar och skorpioner. Utan du bara trampar och går rakt igenom det där. Va? Du är över och inte under. Du är huvud, du är inte svans. Halleluja. Det här är viktigt. Det är inte djävulen som ska trampa på dig, det är du som ska trampa på honom, har jag skrivit här. Över alla förstar och väldigheter, vi sitter tillsammans med Jesus. Det är den andliga positionen. Och när vi förstår det så förstår vi också att Bibeln också påstår att mycket mäktig är en rättfärdig människas bön när den bedes med kraft. Du ber ju tillsammans med Jesus utifrån en position. Halleluja. Skaka av dig stoftet. Skaka av dig det gamla. Den gamla självbilden.
I Johannes evangelium så inleds i första kapitlet och 12:e versen. Men åt alla som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt dem som tror på hans namn. Du har rätt att kallas Guds barn, att bli Guds barn. Du som tror på Jesus Kristus är ett barn till Gud. Söner och döttrar, står det på andra ställen, har vi blivit. Vi som inte var ett folk tidigare har nu blivit ett folk. Vi som tillhör många jordiska folk, vi är ett Guds folk, säger Bibeln. Och vi tillhör en och samma familj, Guds familj. Du är ett barn i Guds hus. Halleluja. Och du har en pappa som alltid finns där för dig. Som alltid ställer upp, som alltid lyssnar, som alltid tar emot. Det finns en plats dit du och jag kan komma i bön. Som Bibeln kallar för nådens tron. Oh, vad många gånger jag har tackat Gud och gråtit inför Gud. Och tackat honom för att jag får komma till nådens tron, vet du vad. De här gångerna när man känner sig liten. Som man bara skulle smälta inför Gud. Man vågar knappt nämna Guds namn ibland. Har du känt så någon gång? Om man känner Guds helighet och hans närvaro. Då är det så ljuvligt. Jag brukar tänka där hemma när jag går. När jag ber så brukar jag gå fram. Och så brukar jag se för min inre syn hur jag går fram i det himmelska. Jag vet att jag är i mitt hus i Älvsjö, så ni behöver inte vara oroliga. Men jag tänker mig i den andliga världen nu, Herre. Och jag säger det till Gud, Herre. Nu kommer jag fram till dig. Och jag vet att jag kommer till nådens tron. Och ditt ord säger att jag kan komma frimodigt till nådens tron. Och få hjälp i rätt tid. Den tronen är öppen, hörrni. Det är inga dåliga öppettider. Det tutar inte upptaget. Det är ingen telefonkö till Guds tron som uppmanar dig att ringa lite senare, för det är många som hör av sig just nu. Utan det är öppet. Vägen är öppen, fri. Öppen till nådastolen för dig och mig, sjöng vi förr i tiden. Varför sjunger vi aldrig den för nu? Det kan vi göra någon gång. Visst är det underbart? Du är ett barn i Guds hus. Och den identiteten ska du ha. Skaka av dig det där andra. När vi var och badade en gång så var det en familj som hade en stor lurvig hund lite längre bort på stranden. Och han älskade att bada. Och de kastar pinne ut i havet och han kastar sig ut. Och det spelar ingen roll om det var varmt eller kallt. Utan han kastar sig och han simmade. Och så kom han tillbaka med den där pinnen och var jätteglad och viftade på svansen. Och så ut igen. 100 gånger. Det var lika roligt varje gång. Och till slut var de färdiga och de hade picknickfilt där också. Och så kom han upp ur vattnet. Han var ju alldeles blöt. Och så vet ni hur hundar gör. De skakar av sig då så här. Det ser så härligt ut när de skakar av sig vattnet. Det var bara det att den här hunden, när han hade skakat av sig vattnet, så kände han att nu är det dags för ett härligt sandbad också. Och så rullade han sig i sanden fram och tillbaka. Jätteglad. Och det var kottar och pinnar och sand och grus och elände. Hela pälsen, det var tjock päls. Och sen gick han fram och ställde sig bredvid deras picknickfilt och så igen. En oförglömlig bild. Och ibland så tänker jag på det där. Så där behöver vi göra ibland. Allt grus och allt sand, alla pinnar och kottar och allt elände som har fastnat. Skaka av dig dammet. Borsta bort det gamla. Var inte kvar i det. Res dig. Du är ett Guds barn. Jag är en vän till Gud, sjunger vi ibland. Amen. En fråga om identitet. Vem du är. Lös banden från din hals, den sista punkten. Lukas 4, 18-19. Herrens ande är över mig, för han har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig att utropa frihet för de fångna och syn för de blinda, att ge det förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren.
Jesus vill befria oss. Han vill befria dig och mig. Och han har inte kallat oss till ett liv i bundenhet, utan vi är kallade till ett liv i frihet, säger Paulus till Galatieförsamlingen i det femte kapitlet. Du är kallade till ett liv i frihet. Ändå så finns det ibland saker ifrån vårt förflutna som spökar, inom citationstecken, här har jag skrivit. Och som vill pocka på uppmärksamhet och försöka dra oss tillbaka i det som förut var. Man kan vara bunden av många olika saker i livet. Synden kan göra att man blir bunden att göra olika saker. Den snärjer oss så hårt, ska vi läsa alldeles strax här i Hebreerbrevet. Men det finns mycket annat som man kan vara bunden i också. Och jag skulle vilja nämna det, när vi nu är en mångkulturell församling. Vi kommer från alla möjliga olika hörn av den här jorden, och vi kommer ur olika kulturer. Och kulturer kan ibland binda människor också, som är emot Guds vilja. Det som är emot Guds ord måste man göra upp med. Eller hur? Och inte gömma sig bakom att det här är min kultur. Jag har hört många gånger människor säga det, inte här specifikt i församlingen så mycket, det kan vara någon gång kanske, men i olika sammanhang, att man ursäktar sin livsstil med att det hör till min kultur. Och det går inte. Då brukar jag säga så här: min kultur, det är att vi ska sitta i bastun och supa till rejält på fredagkvällar. Tycker ni vi ska börja med det här i priskyrkan i Bredäng? Det finns mycket dålig kultur i det här landet. Och det finns mycket dålig kultur från andra platser också. Eller hur? Och när kulturen går stick i stäv med det Bibeln undervisar, då måste vi vara beredda att göra upp med vår kultur. Därför att annars blir det en snara som styr dig, istället för att du kan vara ledd av den helige ande och använd av Gud. Det här är viktigt, det jag säger nu. Lös banden från din hals. Låt inte din familj eller släkt bestämma ditt livs framtid, om det är emot det Gud säger och det Guds ord talar om. Det är inte alltid Guds vilja, familjens släkt och förväntningar. Hur många vet det här inne? Det var många snabba händer upp där. Så är det. Vi måste våga bryta med sånt som håller oss tillbaka och som gör att vi inte kan tjäna Gud på det sätt som han har tänkt. Hebreerbrevet 12:1 då, som jag nämnde redan. När vi nu har en sådan stor sky av vittnen omkring oss, låt oss då lägga bort allt som tynger oss, särskilt synden som snärjer oss så hårt, och löpa uthålligt i det lopp som vi har framför oss. Låt oss lägga av oss allt som tynger. Ja, det vet ju var och en som har försökt springa med en tung ryggsäck att det är väldigt jobbigt. Eller försöka springa med matkassarna i handen, en i varje, och det regnar och du ska fort ta dig till bilen. Eller försöka undsätta dig och komma in under ett tak. Det är ju inte bara dubbelt så jobbigt, det är tre gånger jobbigare att springa med tyngder också, eller hur? Och de som elittränar, de tränar sig på det för att det ska bli lättare. Och sen när man tar av sig sån här, man har tyngdväst och alla möjliga saker för att bli extra stark. Och man springer upp och ner. Och i lumpen fick vi ha 35 kilo på ryggen och skulle ta oss långa sträckor. Det var förfärligt. Och så kan det vara i livet, att vi går omkring och bär på saker faktiskt helt i onödan, ärligt talat. Tyngder, allt som tynger. Allt som gör att din vandring blir svår. Det ska du lägga av dig, säger det här bibelordet. Det är väl underbart. Ni vet, när man hade gått i över en mil och ryggsäcken vägde 35 kilo och man hade ett tungt vapen också. Jag har gjort lumpen. Så var det ju fantastiskt att få ta av sig det där. Oj, man blev som en ny människa. Och så är det när vi får lägga av oss saker i livet som vi går och bär på ifrån det gamla. Eller saker som vi sitter fast i eller återvänder till som vi vet är fel. Det blir en tyngd som trycker ner, som tynger oss och som gör vandringen svår. Så står det här också, särskilt ska vi lägga av oss synden som snärjer oss så hårt. Det är ju så, det här ordet snärjer är bra. Det är ju att du fastnar alltså.
Du fastnar, du blir fastbunden. Det är som att du sitter fast i ett nät. Och därför behöver vi göra upp och be Herren att han ska lösa oss ifrån allt sådant. Prisat vare Herren. Du är kallad till ett liv i frihet, inte i fångenskap. Lös banden från din hals. När jag förberedde den här predikan så upplevde jag också att jag fick ett tilltal till församlingen. Det får ni pröva. Och det är från Josua 3:5. Och där står det så här. Josua sa till folket, helga er, för imorgon ska Herren göra under ibland er. Jag tror att Gud har stora planer för den här församlingen och för det här området. För Stockholm och för Sverige. Men om vi börjar här så tror jag att Gud vill någonting mer med den församling som vi har här än det vi ser idag. Jag tror att Gud vill komma med en besökelsetid, en tid av väckelse, en tid av upprättelse. Då många människor kommer till tro, blir helade, befriade, upprättade. Allt det som Gud vill göra i människors liv. Jag tror att Gud vill det, men uppmaningen här är, helga er. Helga er. För imorgon ska Gud göra under bland er. När jag upplevde det här tilltalet så blev den här predikan ännu mer levande och ännu mer viktig. Åtminstone i mitt hjärta. Att göra upp med saker. Helga er, det är det handlar om. Det handlar om precis det här som jag har talat om idag. Att göra sig redo för att Gud ska komma. Vi har ju firat kungen, hörni, i 2 eller 3 dagar här nu. Han har varit 50 år på tronen i Sverige. Det är fantastiskt. Och när man ser dokumentärer om hans liv och så man förstår, han har inte haft det lätt alltså. Han förlorade sin pappa när han var liten och han fick kliva in i den här tjänsten mycket tidigare än vad han skulle ha gjort egentligen. Och därför har han varit regent så länge också. Och det är ju härligt tycker jag att vi har en kung i Sverige som vill ha en tacksägelsegudstjänst. När de frågade vad han önskade den här dagen, då ville han ha en tacksägelsegudstjänst inför Gud. Och han tackar också själv Gud för de här åren. Det tycker jag är underbart. Men i en sån här dokumentär som jag satt och tittade på lite grann i veckan här, så fick man se hur noga det var. Alla som skulle möta kungen hade gjort sig i ordning. De hade liksom fixat med kläderna. Allt skulle vara i ordning ställt. Allt skulle vara färdigt. Alla skulle stå på ett visst ställe. Och man fick se lite bakom kulisserna hur det fungerar inne på slottet och så vidare. När det ska vara audiens och sådär. Man kommer inte till kungen hur som helst, utan man har satt på sig sina finaste kläder kanske. Och statsbesök och samma sak där, de kommer finklädda. Det är högtidligt, det är fin musik, det är ordningsställt. Och när jag såg det så tänkte jag på det här, helga er. För imorgon ska Gud göra under för er. Hur gör vi när vi tänker att nu är Jesus på gång? Hur tänker du då? Vad kul, då får vi se vad som händer. Eller är du redo? Är du redo för en väckelseperiod? Är du redo om det skulle komma mycket människor plötsligt här och bli frälsta? Låt säga det kommer 10 stycken ungdomar som blir frälsta på våran ungdomsgård här. Är vi redo för det? 10 av ungdomarna härifrån Breden kommer att bli frälsta och vi döper dem här. Vilka ska ta hand om de här 10? Ja, och titta, det var en som anmälde sig. Underbart. 2, härligt. Är vi redo att ta emot nyfödda? För det är vad det handlar om när människor kommer till tro. Andligt sett. Var är fäderna och mödrarna i församlingen om inte här, eller hur? Vi gillar ju tanken på väckelse och framgång och det är härligt i vår församling. Folk blir frälsta. Kan du ta hand om den här människan? Ja, det. Det var lite för mycket begärt. Och så hela den här bilden av nu ska kungen komma. Det är speciellt.
Tänk att få ha en sån förväntan. Att nu ska Jesus komma och göra någonting nytt här i vår församling. Och alla bara förbereder sig hjärnet för att nu kommer Jesus. Visst är det en fin bild? Herren ska komma och göra någonting nytt bland sitt folk. Jag måste vara redo. Jag måste förbereda mig. Jag måste helga mig. Jag måste ställa mig upp. Jag kan inte ligga kvar här. Jesus är på väg. Jag måste borsta av mig dammet här. Det här går ju inte. Nu kommer kungen och jag har en tjänst och en uppgift. Halleluja. Du kan ju inte heller sitta fast. Hur ska du då kunna vara med om du sitter fast? Hur ska du kunna tjäna? Hur ska du kunna löpa loppet uthålligt om du sitter fast? Det går inte. Lös banden från din hals, säger den här versen. Så att du är fri att tjäna honom. Prisat vare Herrens namn. Herren, han vill göra under bland oss. Jag är övertygad om det. Han gör under bland oss. Men jag tror på nya tider. Det är det jag vill säga. Mitt i det mörkaste av perioder kanske i vårt land som pågår just nu. Så vill Gud låta sitt ljus lysa starkt. Han vill väcka upp sitt folk, sin församling. Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Och kommer aldrig att övervinna det heller. Utan ju mörkare det blir i samhället, desto större kontrast kommer det vara med församlingen om vi går med Gud. Om vi lyssnar till Guds uppmaning. Vi lever i helgelse, i förnyelse. Så kära vän, stå upp. Inta din plats. Skaka stoftet av dig. Och lös bandet från din hals. Amen. Herre, jag tackar dig och prisar dig för ditt underbara ord, Herre. Tack att ditt ord alltid kallar oss till dig, Herre. Kallar oss in i din gemenskap, Herre. Kallar oss tillbaka till dig, Herre Jesus. Kallar oss till upprättelse, Herre. Kallar oss till helande och frälsning och nåd, Herre. Jag tackar dig för att du vill lyfta oss, Herre. Du vill lyfta din församling, Herre. Och jag tackar dig, Herre, för den här profetiska uppmaningen från Jesajas 52 kapitel, Herre, om att ställa sig upp, Herre. Och jag ber, Herre, att vi ska få se, Herre, många ställa sig upp, Herre Jesus. Och inta sin plats som handlar om att man finner sin kallelse och sin bestämmelse. Att man kommer in i det som du har tänkt, Herre Jesus. Halleluja. Tack att mycket stoft ska få skakas av, Herre Jesus. Och många band ska lösas, Herre Jesus. Ifrån våra halsar, Herre Jesus. Jag tackar dig och prisar dig. Tack att du är vår förlossare. Du är vår befriare, Jesus. Det finns ingenting som kan hålla fast än på Jesus troende lärjunge. Halleluja, Herre. Vi tackar dig och prisar dig. Du har kallat oss till frihet. Och du vill väckelse. Du har en framtid och ett hopp, Herre, för ditt folk, Herre Jesus. Du vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen, Herre. Alla dessa människor som idag lever i mörker, Herre, vill du kalla in i ditt underbara ljus, Herre. Och därför ber jag dig, låt din församling stå redo, Herre Jesus. Kom och helga oss, Herre Jesus. Halleluja, och låt oss få uppleva hur du gör under mitt ibland oss än en gång. I Jesu namn vi ber. Amen.